Veckans Sparpodd fokus på plånboksfrågor. Tillsammans med Frida Bratt så reder vi ut vinda eller rörlig bolåneränta. Ränteskillnadsersättning, värdera upp bostaden. Vad händer med börsen och inflationen och allt däremellan? Det här vill du inte missa. Nu kör vi! Igång. Jag säger hjärtligt Välkomna! Sparpodden, i vecka. Frida, hur är läget med dig? Det är Bra. Det är vår. Det är vår i luften. Mm. Jag tänkte inleda med så här, inflationen skenar, boräntorna ska upp, krig pågår. Vad har man att vara nöjd över? Egentligen? Våren. Men våren. kommer jag med det trevliga budskapet här, ja. mitt i mörkret. Ja, men härligt. För det, det händer väldigt mycket nu. På börs, givetvis, med mycket plånboksfrågor. Mm. Jag tänker att det är det vi behöver reda ut här lite. Det som är på min tapet, eller det man liksom noterar som ganska liksom så här centrala boven i dramat, inflationen Absolut, den är ju liksom grunden till allting. Alltså, all ondska i världen. All ondska i världen. <laughs> Nej. Nej, men alltså, det är ju lite så att vi har ju de här höga elpriserna och det, eller så här, de höga energipriserna har ju spridit sig. Liksom, det blir blivit ringar på vattnet ut till livsmedelspriserna. Ja. Jag menar, el, livsmedel, drivmedel, det är ju sånt som Alltså stiger det i pris, då är det ju eh, hushåll med låga inkomster som blir de största förlorarna. Därför att då får de lägga en större andel av sin disponibla inkomst på de här sakerna. För Det är ju saker man måste konsumera. Ja. Och sen så på det, sen liksom, med anledning av att de, priserna på de här stiger ja, då måste Riksbanken kyla ner, höja räntan och då stiger ah, det... bolåneräntorna. Så att vi har en liksom liten så här dubbelsmäll ja. i det hela. Och gissningsvis kommer bopriserna att falla, dessutom. Exakt. Eller Det vet vi, vi inte, men i alla fall dämpas. Ja, de kommer dämpas. Ja. Vi kanske inte kan samma tillväxttakt. Man, så här, nu, vi kommer ju fundera lite kring framtiden. och sånt. Och man, man ska inte dra för stora växlar, men det kommer ju säkert kylas av. Mm. Mm. Vi kommer kanske se en nedgång på bostadspriserna, men inte rimligtvis en halvering. Det är så här, man ser ofta en panik i ögonen mm. inför någonting sånt här. Det kan ju vara famous last words. De kanske halverar sig, I have no idea. men det, det ska precis. till väldigt mycket. Men, men man, Nånstans kommer vi att ha en låg ränta, även med må många höjningar. Ja, men Så är det. Och Dels så är det så att vi har ju fortfarande den underliggande höga efterfrågan ja. på bostäder i Sverige, så att det finns liksom någonstans något strukturell, strukturella faktorer som gör att det här kanske hålls uppe. Inte stiger, det tror inte jag heller. Nej. Det måste inte bli liksom en, en krasch för att räntorna stiger. Däremot så kan det ju liksom slå mot konsumtionen. istället. Men hur som helst så tror jag att det är viktigt att ha med sig att... Riksbanken kommer att höja räntan. Ja. Alltså den prognos som de gav i februari den är ju bara helt kastad i papperskorgen. Det var ju innan kriget, dessutom. men redan när den kom eh, Så kändes den daterad. På något sätt. Ja. Alltså när de sa det här i februari, att ja, vi tar det lugnt och avvaktar och ser. ungefär. Nu behöver höja räntan först eh, andra halvåret i eh, 2024. Alltså redan då kändes det så där. Det var ingen som höll med om. Alla aktörer bara tyckte att här, här nu är det lite armarna i kors. Liksom. Men det gör man ju helt om nu. Och det är klart att man ska vara beredd på att räntorna kommer att stiga. Höjs de inte nu i april, eller kanske det kanske blir juni juni. Ja. Någon tror september. Jag tror att det blir kanske i juni, men det är inte, verkligen inte omöjligt i april. Så att Räntorna kommer att stiga, men hur mycket? kommer de att stiga? Alltså vi är ju så pass räntekänsliga nu eftersom vi har tagit så stora lån som en följd då av den här penningpolitiken som har, varit, som har liksom lett till tillgångsinflation. Mm då blir ju räntevapnet ännu mer effektivt. Alltså Räntan behöver ju inte höjas lika mycket som den annars hade behövt höjas om vi inte hade varit så räntekänsliga och haft så stora bolån. Så med det sagt, alltså jag tror att räntorna kommer stiga snabbt men inte jättemycket, alltså inte till så höga nivåer. Jag, det här är min gissning, det kan ju verkligen bli helt annorlunda. Men Det jag tror är att vi kanske får räntor på 3 men inte 6 Nej, nej. Ja, 3 procent mycket. Och det är jättemycket ja. när man har väldigt många miljoner i lån, som många har. Alltså det är en dubblad ränta från de här nivåerna. Alltså om vi tänker nu att vi säger någonstans kring en och en och halv. 1,5. Eh, det är ju en dubblad räntekostnad. Ja. Och, eh, en och en halv procentenhets högre ränta, det slår ju otroligt. Men det är ju fortfarande där någonstans tror jag, som man kommer att stanna. Jag tror inte att låga. Men vi, vi spelar in nu den 21 april. Eh. Nästa vecka, eller när det här avsnittet sänds, då kommer det komma det ett första riksbanksbesked. Ja. Vi får ju se om man höjer re reporäntan då, eller inte. men vi har ju noll just nu mm. i reporänta. Så att den ska ju upp därifrån. Sen hur mycket återstår att se. Det du säger, 3 ränta, det är ju inte att reporäntan ska dit, utan Bolåneräntorna. Vilket är ger en reporänta är... på kanske en en, en, en och halv då, ja. ungefär. Ja. ja. Och, och de tänker ju sig Riksbanken att de ska höja upp till typ den nivån, en en och halv med tio gånger kanske under en, mm. två år. här nu. Mm. Ja, Så att vi kommer få se ganska många höjningar. Inte stora, men många och mm. små, för att de vill nog testa det där verktyget. Ja, exakt. Det vill de nog. Och nu har de ju faktiskt ju varit ute och förberett ja. marknaden ja. ganska rejält. här. Det här brukar de ju inte göra, gå ut och prata så här som de har gjort mellan räntemöten. Nej. Det har ju varit väldigt tydligt nu. Så egentligen är det så här... Så som jag har förstått Riksbanken så är det just i det här läget ett val mellan att antingen börja höja räntan nu i april mm. och påbörja den här serien av räntehöjningar som du nämner mm. eller vänta och göra fler räntehöjningar senare, eller större. Ah, alltså en dubbel, dubbel, säger jag. 50 punkter. Då. Man brukar ju höja med 25, ofta. Eh, och då är så här, valet och kvalet mellan det... Eh, antingen så, jag menar, Nu har man ju varit ute och förberett, så Att folk är ändå beredda. Det här kommer att hända. Jag kan ju tycka lite grann... Ja, men sätt igång då. Det är väl, Vad väntar vi på? Det är klart att man ligger räntan på 0 och vi har en inflation just nu på över 6 det är klart att det känns obekvämt för Riksbanken. Ja. Så att de det vill målet ju köra är igång med är här plus minus 1 procentenhet. Ja. Ja. Men om man bryter ner den där inflationen... för Man ska ha span på reporäntan, och vart den ska ta vägen, den ska upp, men hur mycket återstår att se. Men inflationen, det är otroligt intressant att studera den. för 6 trillade ju den in nu då i mars. Mm. så Vi får inflationssiffror varje månad, och det är ju på ett år. De senaste 12 månaderna har alltså priserna i Sverige gått upp 6 yeah. Det som är drivande faktorer där... För det är just det Svenska statistiska centralbyrån som tar fram det här och de delar ju upp det. I olika kategorier. Så det är framförallt el och sen drivmedel. Det är de två stora faktorerna. Och Det är där är på att de två stora ja. faktorerna, men där blir det spridningseffekter ja. ut till livsmedel. Alltså vi har lantbrukaren som får ökade produktionskostnader, ja. och så vidare. Det är ju, och sen är det just de här fraktproblem. Allt ja. sånt gör ju också att det blir, allt blir dyrare ja. och sprider sig till livsmedelsproducenter. exempelvis. För De, de är ju två väldigt centrala råvaror som mm. Vi måste ha. Vi behöver ha el för allt från uppvärmning till industriproduktion. Och allt ja. Och vi behöver ha drivmedel för att frakta mm. både oss själva till jobbet men mm. även våra varor från Asien och hit. Mm. Mm. Allt det här sipprar liksom ner. Sen finns det vissa delar som faller i pris. Böcker och purjolök faller, men klen ja, tröst är... i sammanhanget. Ja, men lite så. Det var det jag var inne på, det här, ja. att det, är ju, det här är ju saker vi måste konsumera. Alltså, bor man i ett hus, så måste ja. man värma upp sitt hus. Eh, man, man kan inte elda purjolök. Nej, det är precis. Exakt så. Eh, så att därför blir det kämpar för husen. och då är det ju annan konsumtion som får stryka på foten, förmodligen. Eh, och sen vad det är. Alltså man kan ju sitta här och gissa. Ja, är, det, är det resor då som blir inte den här uppdämda behovet som vi ja. trodde skulle komma efter pandemin för att ja, men nu måste vi hålla i plånboken istället. Det är väldigt intressant de här effekterna som man väntade sig. Ja, men nu är pandemin över. Nu lossnar det. Nu faller liksom den här. Alltså det som gjorde att vi fick en energikris från början, det var ju för att det var en väldigt stor efterfrågan eh, samtidigt som vi också hade flaskhalsar då, efter pandemin. Det där hoppades man ju skulle lossa lite grann. Nu kommer kriget och liksom spär på det där. Det är ju två olika drivkrafter, drivkrafter men det är ju samma ja. eh, leveranskedjor kan man väl säga, som påverkas, eller flaskhalsar. Då. Eh, och då, liksom, då, ja, då händer ju inte riktigt det där som man hade hoppats då, efter pandemin att det där skulle lossa lite grann. Nej. Eh, att liksom energipriserna då skulle falla tillbaka. Eh, så, och, och, ja, men nu är det ju, så här, nu är det ju sommar, eh, vi behöver ju trots allt... Jag tänker ur ett hushållsperspektiv då. Nu, har vi inte lika stor efterfrågan då heller på el, kanske, då, nej, för nej. att det blir lite det, varmare. Det, Men... det borde gå ner lite. <gå> Men har, har du någon känsla för hur lång tid tar det tar innan hushållen anpassar sig? För nu, Alla slås av att inflationen är hög och livsmedelspriserna går upp. det märker man. Mm, mm. Men det känns ju inte som att man ännu ser radikala förändringar i hushållen. Utan när, när faller de här ut, skulle man tro? Nej, men jag tror att det är lite olika, för till viss del så tror jag att de psykologiska effekterna faller ändå ut ganska... De nu? Ja. Nu, ja. ja alltså, Netflix kommer ju med Rapport här och, Just och Du säger att det gick ju inte bra då. Den användartillväxten som är så viktig den, den var inte vad man önskade. Jag har inte ex de exakt ja, men De tappar till och med. Betalande de prenumeranter. Ja, exakt. Och då säger de att ja, det är folk som delar konton, delar lösenord och så vidare. Eller? Eller är det ja. så att det börjar, man börjar ana... Liksom att, ja, men så där, hur många abonnemang har man? Så här, I snitt kanske... Ja, två, fem, tre. sex, sju. Ja. Vad vet jag? Oj, ja, det, alltså, det kan <laughs> du säga någonting om mig. Ja. Men jag tänker med alla abonnemang, då inte streamingtjänster bara. utan ja, alla av möjliga typer av abonnemang. Där streamingtjänster är liksom en del, ja, då kanske man har tre. Då, ja. säger vi. Och det är såna grejer som är ganska lätt att dra in på. Ja. Så det kan ju vara att det börjar synas och det börjar ändå vara lite nervositet i bostadspriserna. Eh, det kommer statistik idag, HOX-index, som inte visar någon nedgång men det är ändå liksom en liten... Det är en ny bild i alla fall. Ja. För att vi är så vana vid att det har stigit månad för månad här nu och nu börjar man se att det planar liksom ut. Och där tror jag i alla fall att det är många som känner direkt, ganska direkt ändå man har liksom den här elräkningen i färskt minne. Inte kul att köpa en villa med direktverkande el. Det blir liksom lite svårare marknad för dem. Då. Mm. Det pratas ju väldigt mycket om stigande och räntor. Jag tror att det har satt sig ganska mycket i hushållens medvetande att det här kommer att hända. Så jag tror att De psykologiska effekterna bör inte dröja så länge eller så kanske de rentav redan är här. Ja, ja det är sant. Att det börjar ändå komma nu, lite grann. Mm. men det blir intressant att följa alltså hur, hur väl det sätter sig ja. och var det, det sätter sig. Framförallt det, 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 framförallt att följa kanske så här konsumtionsbolag på börsen. Mm. Nu har ju de, nu börjar rapportsäsongen här. Det kommer ju att, kanske då vara lite extra intressant att mm. bara observera dem. För Nu är det Q1, där ännu inte inflationen har varit liksom hög över tid utan det är nu den har den varit stigande. Yeah. Så kanske Q2 sen sen, som det blir väldigt spännande mm. att se. Klädesbolagen, mm. livsmedelsbolagen... Exakt. Hur agerar privatpersonerna? Och Det blir jättespännande. för det kan ju vara så där man tänker spontant ja, men då drar väl folk in på restaurangbesök och, och, och sånt. klädinköp. Kanske och så. Men då kan man tänka så här... Ja, eller drar man in på ännu större grejer, typ resor? Men då kanske man tänker så här... Resa, nej, men det går inte. Ja, men då får vi unna oss att gå på restaurang i alltså, ja, ja. det det så Eller så köper vi oxfilé på Coop och så käkar vi den hemma istället. Alltså, så där det är Det väldigt spännande att följa det här konsumentbeteendet. Människor är ju anpassningsbara. Ja. Det ska man Och ha med sig. Och vi kommer att anpassa oss efter de här rådande lägena och, och, och försöka göra det bästa av det. Ja, och vi får se om det nu är, är det peak i inflation nu. Det är ju väldigt intressant. Därför att Om vi ska få stigande inflation i SCB-siffror ja, Då betyder det att det hela tiden ska öka även från den här nivån. Ja. Det vore jobbigt och Det var ju jobbigt. Eh, Samtidigt ser vi i, i Sydeuropa, där har de ju upp mot 9-10 mm. Ja, i, ja det. där är ju 6 procent, eller Ryssland, <laughs> <laughs> för all del. Nej, men det, det, eh, det får man ju ha med sig också, att det skulle ju vara en lite lättnad för alla centralbanker ja. om man fick se att det här nu, nu pikar det. Eh, och sen är det kanske en, inte i alla fall de här sti, ständigt stigande siffrorna Nej. månad för månad som vi faktiskt har haft nu. För exklusiv energi, om man bara plockar bort el och drivmedel, så är den ju 4 Det ja. är ju hög, mm. högre än vad den har varit, ja. men den är inte alarmerande hög. Ja. Det, är liksom, det är en bit kvar till tvåsiffrigt. Absolut. Eh, och där, så för den saken skulle, skull... Tidigare har ju Riksbanken alltid räknat bort den här energifaktorn, ja. Ja. Eh, men jag tror att de inte vågar göra det nu. För Det värsta som skulle hända ur ett Riksbanks perspektiv är ju att det här sätter sig på lönebildningen. Mm. Ja. Eh, I Sverige har vi ju den modellen att det här, man liksom, löner förhandlas centralt eh, med viss eftersläpning, vilket gör att man ser ju inte det här än. Till skillnad mot i USA, där får du en ganska direkt effekt på mm. lönerna. Liksom. Ja. Att du har inflation ja, då, då ser man direkt att folk vill ha mer i lön för ja. att kunna konsumera eh, och ha samma, samma köpkraft. Ja. Men här förhandlas det ju centralt, så det blir liksom en eftersläpning. Så på, ur det perspektivet så kan ju Riksbanken ta det lite lugnare. En ja. Federal Reserve. Ja, för det är nästa uh, år först nu fackföreningarna ska börja förhandla. Och har vi haft en inflation då på 4 då, då, då ska lönerna upp. Liksom. Ja, då ska lönerna upp, men, men det är ju det som gör att det då, ja, de, de kan ta det lite lugnare uh, ja. ur det perspektivet då, än, än sin amerikanska kollega. Men ja, de vill ju inte dit. De vill, man vill helt enkelt inte ur en, ett centralbanksperspektiv att uh, inflationen sätter sig på det sättet och får de här det man kallar för andrahandseffekter. Nej. som ju är att lönerna också stiger, och det blir liksom någon slags någon ingen bra spiral. Ur det perspektivet. ur Nej, och om de två ska jaga i kapp varandra, mm. så får vi en negativ spiral. Av ja. Ja. Så av det. Nu höjer man räntan, då. och det får ju effekt på bolåneräntorna. Mm. Du sa att den kan dubbla sig från 1,5 till 3. Är det läge att binda räntan? Bara först, hur många gånger har du ställt ja! den frågan? <laughs> Nej, men ett antal. Men det är ju ja, okay, liksom ja. den naturliga frågan, ja. så jag tycker fortfarande att det är en bra fråga. Nej, men ja. så Jag har ju all, Jag personligen har ju alltid varit så här lite grann av ideologiska skäl, så har jag tyckt ja. att en rörlig ränta är det som jag personligen föredrar. Ja, av ideologiska skäl? Jag men jag så här, jag kallar det för ideologiska. Det kanske inte är rätt ord, men det jag menar är så här, jag, jag vill inte bli bunden till nej, nej, en nej. bank. på det sättet. Jag vill kunna liksom förhandla och spela ut mot varandra på ja, ja, ja. bäst villkor. Men jag fattar. Jag ja. fattar fullt. Men, men ur ett rent så där... Man kan ju tänka lite taktiskt. Om man tittar, vad är det som händer nu? Räntorna kommer att stiga, vi vet det. Ja, då är det ju inte fel att binda. Nej. Men då får man ju kanske passa på att göra det ganska snart. Om man nu tänker så här, men jag tycker att det, är helt, det känns helt okej okay. att bli bunden till en bank och jag är medveten om att bryta ett lån till förtid så för att betala ränteskillnadsersättning. Ja och jag vet att jag ska bo kvar med bostad, så risken för att jag ska behöva det är inte så stor. Och allt det där, man har svarat på de frågorna och tycker att jag vill binda. Ja, men då kanske man inte ska vänta jättelänge, Nej. för att de har redan börjat ticka uppåt, de här bundna räntorna, ganska mycket. Och vet att du ska bo i huset, om du har köpt det nyligen, eller så här vi ska bo här i fem år, tio år, ja. då kan man ju kanske kosta på sig att binda. Ja. För att man, man har den stabiliteten. Ja. Är man ä, ung och ä, vet att man byter bostad vart mm. tredje år... Ja, då är det ju svårt. Alltså, då, den ja. är rätt sur, den där, straffavgiften. Sen ja. kan det ju vara så att banken ä, accepterar att man byter säkerhet för lånet. som det heter då. Ja. Äh, men det blir liksom en förhandling. Det, det vet man ju inte riktigt. Nej, utan för, för jag tänker också så här... En del, är man lite yngre så kanske det kan vara läge också att byta upp sig i lägenhet mm. efter en prisnedgång. Ja just det. Och Har man det som en strategi, ja, men då kanske man ska ha fortsatt rörlig mm. eh, bara för att se till att se ha den flexibiliteten. Ja. Medan den som ska veta att de ska bo kvar och inte mm. har någon ambition av att byta... i någon riktning. någon ja, då, då, då kan man ju binda, ja. om man inte är som jag, löjlig som har lite principer. hit och dit. Ja. <laughs> ja, men Jag är av samma ideologiska <laughs> skola. i sådana fall. Jag gillar ja. också att ha det rörligt, ja. eh, bara för att kunna. Ja. Liksom, ja. Nej, men det... Vara fri, fri och flexibel. <gasps> Men man, man är i ett läge nu... Sen funderar jag lite också själv på... Det här Ränteskillnadsersättningen mm. Den är ett litet centralt tema. Då, ja. för att, eh, vi har en lång historik här nu, att många har valt rörligt. Ja. Det vet Riksbanken och mm. Finansinspektionen. framförallt. Och tycker att det är en risk. Och det är en risk. Ja. Mm. Så de vill ju börja nudga mm. folk i att mm. binda det mm. bara för att ge svensk ekonomi stabiliteten. Ja. Uh, så Då är frågan så här... De har ju sagt att de vill mm. rucka lite på hur mycket bankerna ska få ta ut. i här. Ja, Finansinspektionen, framför allt, ja. tycker att den här beräkningen som mm. bankerna gör är liksom väldigt mycket till bankens fördel, när ja. man beräknar hur mycket ja. ska betala. Så Om man vill vara lite taktisk så kan man ju kanske så här fundera på hur, hur mycket muscle power har Finansinspektionen att mm. driva igenom en sån här förändring. Mm. Mm. Att det kanske till och med kan bli lite lättare ränteskillnadsersättning. Bara för de lån som tas efter det beslutet. Ah, ja, du förstår det. hur jag menar. Det, det kan, ju kan vara ju någon sån vara. faktor också. ju ja. men, men oavsett, det är ju jättesvårt att spekulera i, i ja. det där. Men, men det jag tycker ändå lite, tycker kul, så här, bara... ändå lite ja. kul, och väldigt bra tycker jag att den diskussionen ja. hålls också. Men det är klart att så här, banken tar ju en risk alltså ur det perspektivet också när man ger ut bundna lån. Men, men Ja, Det finns väl en diskussion då att den ändå inte är helt rättvis. Då har ju den ändå beräkningen för ränteskillnadsersättning, den har ju gjorts om en gång. Alltså, tidigare var det ännu mer ofördelaktigt. Så det var liksom ännu högre. Jag har ingen känsla för hur mycket kostar det, alltså, vad ja, det, det nej. Jättesvårt att säga, ja, det beror ju på massa saker, vinningstid ja. och storlek på lån. Men, men liksom tiotusentals kronor kan det ju Aha. ganska enkelt bli. Det, som är, det man kan göra är faktiskt gå in på konsumenternas hemsida, konsumenternas.se. Ja. Där finns en kalkylator som man kan räkna ut, så här hur mycket skulle det bli? Ja. Det är ganska spännande. Så kan man laborera lite mer där och se liksom. ja, men hur mycket skulle det bli då? om jag skulle... Så. Just det. Hmm. kanske man tycker att ja, det finns någon slags ekonomi i det ändå, eller så. Men äh... Men, men det här med att binda... Man kan ju ha delar av sitt bolån. Man kan ju mm. splitta upp det, liksom, binda halva, binda inte halva, liksom köra rörligt. Är, är det någon... Nej, det tycker inte jag är någon smart. Nej. Jag läser det ofta, att ja. det rekommenderas. Ja, men ta lite olika bindningstider, nåt rörligt. Något. Jag tycker det är så här, det är ju att ge bort sitt förhandlingsläge för ja. den rörliga delen. För har du bundit ena så är det ja. banken är fast där, det, ja, ja, ja. den andra halvan kan du inte flytta. Nej, precis, och det, det är det bästa vapnet man har att få ner sin bolåneränta. Det är ju att säga så här, ja, Sorry, det här är bara för dåliga villkor. Jag fick bättre villkor någon annanstans. Ja. Aj, oj, oj, då. Ja, men vi kan kanske skrapa fram lite bättre villkor ändå. Ja. Alltså, det är ju alltid så. Men har jag liksom bundit med halva det, då har jag ju liksom inte alls det där vapnet kvar. Nej. Så att jag tycker inte alls att det är någon bra idé. Antingen Gå all-in och binda om man har liksom strategi ja. för det, eller så kör man rörligt. Ja, lite så. Och sen är det alltid en bekväm väg förstås att... Liksom ta... Halva, rörligt, halv, Då behöver man inte riktigt välja Nej. mellan dem. där. Men rent liksom, eh, taktiskt så är det ju inte att rekommendera, tycker jag. Just för att man får dålig förhandlingsläge. Yep. Men någon kanske också ställer frågan... så här, okej okay, Ni sitter och säger att inflationen är hög och räntorna ska upp. Är inte det här no-brainer, då att man borde binda räntan? Mm. Varför skulle man inte binda den, så att säga, om vi ändå vet att allt det här ligger i korten? Ja, men det är det jag säger, att så här, det är inte fel att göra det. Nej. Men då måste man bara svara på de här de kontrollfrågorna, tycker jag till sig själv, om sin ja. egen ekonomi. Ja. Ja. Eh, och, och, så, så jag tycker liksom inte att det är fel eller ja. dåligt att göra det för men, att men... vi vet att räntorna ska stiga. Ja. Det, är ju så. Och det finns inte någon chans, förhoppning, att vi skulle kunna få se liksom, ljuspunkter. Inflationen pikar här, kriget tar ett snabbt slut. Eh, liksom, det blir gladare dagar. Att det inte kommer, den här som vi alla ränteuppgången? Ja, det kommer, att komma, men den blir ja. inte så hög. Jo, som men, man ja, men precis, och det är därför jag tycker det är viktigt... att... Så, vi vet ju inte, nej, eh, nej. såklart. Eh, men det är väl inte det som... Alltså, nu är alla prognosmakare väldigt negativa ja. kring inflationen. Men det är därför jag tycker att det är viktigt att vara medveten om... För Jag hör ju ibland... Så här, eh, eh, Folk som säger ja, men nu är jag jätteorolig, hur höga kan räntorna bli? Och det är Därför tycker jag det är viktigt att förklara det här. Ja, men ja, de kommer att bli högre, men de kommer inte vara höga ur ett historiskt Nej. perspektiv. Nej. Så att det, är liksom, ja, det, det finns något slags naturligt tak, lite grann, så som i det läget vi är nu i svensk ekonomi och med den här höga skuldsättningen vi har. Alltså, även om Riksbanken säger så här ja, men, Eh, vårt, vårt uppdrag är att värna prisstabiliteten, Det är inte att eh, eh, värna tillväxten. Så är ju ingen glad över om konsumtionen knäcks Nej. helt och eh, konjunkturen bara eh, liksom skrumpnar ihop ja. <laughs> och eh, eh, bostadsmarknaden får en knäck också. För ja. Det är ju dåligt också ur ett finansiellt stabilitetsperspektiv. Så det det. är klart att de inte vill det, liksom. Nej. Men inflationen är 2 men Inflationen är ändå 2 Det är det viktiga. Nej, men det är, det är liksom, eh, därför tror jag att men det kanske inte kommer att bli helt bananas med nej, räntorna. Nej. Ändå. Och det är viktigt att ha med sig. när man funderar på de här sakerna. Det är så jag tänker också. Och bankerna har ju sina analytiker som har satt en bunden ränta där de tror att de inte ska förlora för mycket. Ja. Så att de har ju gjort sin analys också. Mm. Ja, och en del treårs eller femårsräntor har ju redan nu klivit upp till 2,3, 2,5 Exakt. Liksom. Så de kanske inte kommer att stiga. Ja, de kommer att stiga mer, men, men de har ju stigit en del redan. Ja, så ja. att säga. Eh, så. Och Det har de ju gjort för att alltså, längre bindningstider påverkas ju mer av vad som händer på, liksom, marknadsräntorna, eh, med, med marknadsräntorna. Och de påverkas ju i större utsträckning då av det ränteläge som Federal Reserve sätter. Kan ja. man säga. Ja. Räntor. En ytterligare... Tråkig bieffekt av det här är ju att också statslåneräntan har mm. börjat stiga. Och Varför är den viktig? Den sätter ju skatten på sparandet. Yeah. En, precis. En, precis. en gång varje år, sista november, så sätter de... Vad är statslåneräntan? Det blir 30 av den skatten på ISK stor. år. Yeah. Med vissa liksom ifsenbats extra procentenhet och så Precis. Det har vi ju nu. Det hade vi inte tidigare, men det har vi nu. men mm. när vi gick in i det här året då hade vi rekordlåg statslåneränta. Den, eh, liksom, eller, skatten var så låg den kunde bli och statslåneräntan låg kring 0,28 procentenheter. Vi ramlade i det här golvet ja. Då, ja. som man har eh, satt, då, så att det, det ska bli någon skatt. Ja. Mm. Så skatten är så låg den kan bli. Mm. idag på mm. Men nu då, när vi spelar in det här så är redan statslåneräntan uppe i 1,5 så mm. den har ju också tagit sig fart. Ja. Det är lite då att den är just sista november ja. som kommer att avgöra vad skatten på ISK blir. Men man kan ju redan nu kanske förbereda sig mm. för att skatt på sparande det kan också... Exakt. Och det är ett läge när vi inte höga. har en börs som kanske är jätterolig. Vi vet ju inte hur det här året slutar, men, men det är ju lite svajigt och kanske, man kanske inte ska vänta sig att det blir en, en superrusch på börsen heller. Liksom. Utan det är ju... ja Lite såna tider med stigande räntor. Det ligger liksom i sakens natur då, att man kanske ändå får vara beredd på att det, kan, det skulle kunna bli ett minusår ja. och då ja. får man skatta ändå. Och Då tror jag att den här diskussionen om att ISK men det är, så, det är så otroligt skattegynnat. Det kommer det ju kanske inte vara i år. Nej, nej, nej alla ska betala skatten mm. trots att man har gjort en förlust. Ja. Men, men är det läge att börja se över, ska man flytta till depå istället för ISK? Eller vad, vad säger du? Nej, men jag tycker så här, alltså ISK har ju så otroligt stora fördelar jämfört med eh, vanlig värdepappersdepå. Alltså det är så otroligt enkelt. Nu är det deklarationstider. Det är ju bara, ja. du går ju knappt att jämföra med hur det kunde vara tidigare. Eh, så att det har ju så enorma fördelar med ISK eller kapitalförsäkring. så Bara det tycker jag är en anledning till att det här är en bra sparform. Men det är klart att så här, ju mer ju högre skatten blir, desto mer höjs tröskeln, alltså avkastningskravet egentligen. Eh, och nu kan det i för sig vara så, jag menar, får vi ett stigande och ränteläge och då kanske det blir då kanske de här korta räntefonderna som har varit liksom no-no för ISK ja. hittills. De kanske kan ge lite mer, vad vet jag? Alltså det, men, ja. men, men, men ändå, det, det där måste man ju fortsätta tänka på ja. att tröskeln är, blir ju högre hela tiden och då är det ju så som det har varit egentligen att ja, det blir Börsrelaterat, som passar ja. på ISK. Ja, det är det. Och, och man kan ju ha med sig att Skatten på ISK den är ju 30 av statslåneräntan. Skatten på en depå är 30 av vinsten. Ja. Så har man en avkastningsförväntan mm. som är lägre än statslåneräntan ja, då är det bra att ha ja. den i en depå. Precis. Och, och vi mm. leker nu då med tanken att statslåneräntan är 1,5 mm. Den stiger ännu mer, och kanske blir 3 mm. sista mm. november. I have no idea. Mm. Men vi leker med tanken. Du förväntar ju dig mer än 3% avkastning ja. om du sparar i aktier. Om du inte bara har korta räntefonder. Eller så. Har du räntefonder ska ja. du inte förvänta dig mer än 3. Eller du ska knappt förvänta dig 3. Nej, nej precis, du har förväntat ja. noll. Då kan du ha dem inte på ja, Men annars så vill du köpa aktier, aktiefonder, ja. ha exponering mot börsen. Ja, Då ska ju räntan upp till typ 8 innan Exakt. det är värt att flytta till depå. Och det tror vi väl kanske ändå inte. Nej, det hoppas nej. jag inte, för då så att, blir det jobbigt. Så är det ju verkligen. Och Oavsett det... Det är därför jag säger framhåller fördelarna med att ISK är så enkelt. Så att Det ska liksom till väldigt mycket ja. för man säger så här, nej, men det, nu är det inte en bra sparform längre. Eh, utan nej. det är en jättebra sparform. Eh, det har tyvärr gjorts lite... Eh, den har inte blivit behandlad så väl de eh, senaste åren. Det är, jag tycker att det har varit helt fel att man har liksom höjt skatten med argumentet så här, Men ränton, räntan är så låg och ja. eh, börsen har gått så bra. Och så liksom, går man in och petar i en sparform baserat på de här förändliga faktorerna. Alltså nu ser vi ju att ja, det där kan ju ändras och det är det som det kanske gör nu. Då. Ja. Och tror vi att politikerna kommer att dra tillbaka den här extra no, procentenheten? Vad inte? tror du? Nej, det tror jag faktiskt inte. Nej, det tror inte jag heller. Och, och det tror jag det... inte att de kommer att göra oavsett vilken sida. Eller sådär. Nej, det, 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 det finns ja. de som förespråkar ja, men vi ska återställa liksom, nivåerna. Sådär. Men, men jag personligen tycker ju kanske inte att så här, det, det är inte en stridsfråga att skatten måste sänkas. Men det viktiga tror jag är... Så här, men den, man måste vara konsekvent. Alltså man kan inte gå in och pilla. Vi sätter ju alldeles för mycket. Japp, men det är redan för sent. Det är skeppet har redan seglat, för De har, ju pillat det, de har redan pillat, Men ja. de hade kunnat sätta ett tak. också. Ja, det hade de kunnat göra. Vi mm. får väl hoppas att men det får kommer vi hoppas nu. Då. Att det inte blir. Nej, men så här, det kommer att bli dyrare att spara mm. men det kommer fortfarande vara en god idé. Det vet mm. vi. Och det, är liksom, det ska bra bit till innan... Man ska behöva rucka på sitt ISK och tänka om. allt sånt där. Utan... Ja, det tycker jag verkligen. Jag tycker det, det behöver man inte Nej. oroa sig Nej. för. egentligen. Och eh, Som du säger, det, vi, ser i alla fall inte, vi kommer inte se nivåer upp mot 7–8, tror ja. jag utan det kommer bli lite högre skatt. Ja. Men också, då om vi är inne på liksom sparande och, och investeringar... Och så där. Nu, vi målar ju upp, eh, inflationen ska upp, och räntorna ska upp och bostadspriserna ner, och sen ska börsen ner också. Varför ska man fortsätta månadsspara? Är, är det värt att vara lite passiv nu? Spara på sparkonto bara för att liksom bygga buffert? Mm, na, na, na. Eller? Det tycker vi väl inte. Nej, eh, nej. Det tycker inte jag i alla fall. Jag tycker inte heller det. Eh, Nej, här, jag tycker, buffert, mm. ja. Det tycker jag absolut man ska ha. Det tycker ja. jag är prio ett, lite grann. Och, och man kanske kan liksom, fundera lite på den där, om man behöver mer buffert. Mm. Bara för här, om man ja, noterade det att elpriserna blev väldigt höga det här året. Mm så kan man ha det liksom ifall det skulle bli nästa år Exakt. Ja, men Det kan kännas rätt skönt. Och nu fick vi den här elpriskompensationen. Då, men det var ju liksom eftersläpning på den. Förstås ja. då. Så att det är ju ändå, för sin egen skull kan det kännas rätt skönt att se till att se ha den här bufferten. Den blir någonstans här prio ett, liksom. och ja. den måste ju vara på sparkonto. Och jag tror ju inte att bankerna... Alltså, man kommer inte få ränta på sitt sparkonto i någon vidare hög utsträckning trots att Riksbanken höjer, tror jag. Eh, alltså vi har ju en acceptans nu, så här, men sparkonto, där får man inte någonting. Man inga, så varför skulle man ha bråttom att höja där? Liksom? Det, det, vi har ju vant oss vid att det är så nu. Det ja. eh, kan ju vara nischaktörer som Absolut, liksom då får man söka sig dit. Men kolla insättningsgarantin. Ja, herregud, ja, verkligen. Eh, alltid alltid ett insättningsgaranti på ja. sparkonto. Eller, så här, du ska alltid förvänta dig att du ska få det, men det är mm. inte alla som ger det. Så att nej. Nej, jämför. Eh. Nej, men så är det. Nej, men, och då tycker jag så här... Eh, Ja, men kolla någon då du får ja. lite och ha bufferten där. Men har du bufferten och känner, att, ja, men, jag känner mig lugn med det, ja. Jag kan fortsätta månadsbara. fortsätt månadsspara. Ja. Alltså, ja. Det är så tråkigt och enkelt. Ja, ja. <laughs> enkelt kan det vara. Börsen kommer alltid bottna före liksom, problemen mm. är lösta. Mm. Ja, och det är bara i dens natur. Mm. Den har fel ofta, men mm. ibland får den rätt också. Mm. Så Det är dumt att försöka tajma och dribbla. Fortsätt vara månadssparare var kanske lite mer aggressiv nu när alla andra mm. är rädda och passiva. Absolut. Ja, uh, och Det här skulle man ju gett då, men i årsskiftet när alla var väldigt optimistiska och ja. börsen har stigit 40 ja. uh, då skulle man varit lite lugnare. <laughs> men ja, det är men att se och Det är så lätt att säga uh. det i efterhand. Alltså det, det är... jag, jag tror man gör bara klokast i att försöka ja. fortsätta göra det där, försöka att mm. inte tajma. Då tror jag man kommer liksom ganska väl ut ja. i det här på lång sikt i alla fall. Och, jag menar, tycker man så här... Jag kan tajma. Jag vill prova. Jag vet när jag ska gå in nu. Jättebra. Ja. Men om man tycker det är svårt, så är månadssparande super. Ja. It's a foolproof strategy. Ja, Men Jag får fråga nu ganska mycket om man ska amortera istället. Just av den anledningen. Men Nu är det lite osäkert mm. på börsen. Räntekostnaden stiger. Ett sätt att få ner räntekostnaderna är ju förstås att amortera. Och jag menar, Det är väl inte fel om man har möjlighet att göra båda delarna? så att säga. Alltså att du, du tar ner din... Hur ska man säga. Du förbättrar ju liksom din din balansräkning vad gäller boendet, om du amorterar. Och Sen kan det vara så att ja, amorterar du med någon, en klumpsumma ja, men då kan du få ner belåningsgraden så att du slipper de här de månadsvisa amorteringarna. Alltså ja, Där kan man ju vara lite taktisk. Ja. Men annars så, om man vet att man inte har den här större summan... Ja. Ska man amortera en femhunka eller en lapp extra i månaden jag vet inte hur mycket mer det ger. på. Det beror på hur stora mm. lån man har. Att Exakt. Men... Och Det är det som är så lite surt, kanske, ja. när man har den här höga belåningen. Att det ger ju inte så mycket. Det det ger är ju liksom det du annars skulle ha betalat i räntekostnad. Ja. Och, och, det och den är förmodligen lägre än börsavkastningen. Exakt. Så det är därför alltså, Argumentet för amortering har ju inte varit så Nej. bra de senaste åren. Men sen kan det finnas andra skäl då. att man vill amortera ändå. Och jag, ja, jag Trygghetskänslan. Och ja, men sen kan det ju också vara så att nu stiger bolåneräntorna och, och det är första gången som vi har ett amorteringskrav och ett läge med stigande bolåneräntor. Alltså nu testas liksom amorteringskravet lite grann. Mm, alltså det infördes 2016 och vi fick någon, eh, ja, men lite spetsigare tillägg 2018. Men sedan dess har vi bara haft liksom, ett läge när räntorna har legat still eller gått neråt. Ja. Så nu kommer det där testas lite grann. Eh, och det kan ju bli rätt tufft då. Att man har en där, så amortering det säger vi ju alltid Det är ett sparande, absolut. Men det är ändå någonting som ska ut varje månad och det är pengar som inte kan läggas på konsumtion. Exempelvis. Mm. Eh, men då kan man ju kanske tänka sig där... Ja, när. Några år har det gått sen jag köpte min bostad? Har det gått fem år, då kanske du kan omvärdera bostaden. Just det. det finns ju en sån regel i amorteringskravet mm. som säger att bostaden kan värderas om vart femte år. Eh, och Förmodligen har den ökat i värde. Ja, Då ska man ju passa på nu, ja. mm. innan ja. det vänder. Ja. Det är ett bra tips. För Då kan du få ner din belåningsgrad, eh, alltså få ner skulden i förhållande till bostadens värde. Och Då kan du ju Just. tillåtas amortera lite mindre, om det är tufft. Och när jag säger det här, så får jag alltid folk som tycker ja, men man ska väl alltid amortera sina lån. Det, är väl, det ska man ju göra. Ja, amortering är bra, absolut. Ja. Men... Det kan vara rätt tufft för en del hushåll i det här läget. Ja. Och då kan man ju tänka till och se över det. där. Ja, ja men verkligen. Vad, Det här med att amorteringskravet testas. Finns det några vindar för att man vill se över det? Där nu? där inte... Amorteringskravet? Ja, att man liksom... Det har ju funnits kritik kring det. Ja, precis. Det blockerar vissa grupper och att den är inte så effektiv. Priserna har ju fortsatt gått upp. Ändå. Ja, Alla liksom amorteringskrav som införts. ändå. Jag tror inte att det blåser såna vindar nu Nej. ändå. Dels så är det lite prestigefråga tror jag för Finansinspektionen. Ja. Det var lite skönt för politikerna att Finansinspektionen tog den smällen. alltså Politikerna behövde inte stå där och säga, det var vi som införde amorteringskravet. Som gjorde... Det var inte superpopulärt kanske Nej. bland hushållen ändå. Det var ingen politiker som hade tagit smällen. Det var lite skönt. Det tog Finansinspektionen. Det är en prestigegrej för dem, tror jag. Och sen är det svår motiverat. Alltså, man kunde motivera den här pausen i amorteringskravet som vi hade under pandemin mm. genom att säga att ja, nu är det liksom en exceptionell faktor som kommer utifrån som gör att vi måste tänka om här. Men att räntorna stiger, ja, men det ska ju vara en del i kalkylen. Alltså, bankerna har gjort en kreditprövning, trots allt. Alltså, vi ska klara det här. Ja. Vi kanske inte kan leva på samma sätt som vi har gjort men vi ska klara det i vår ekonomi och då tror jag att det blir väldigt här, svår motiverat för Finansinspektionen att pausa det här. I så fall ska det komma från politikerna, men det tror jag också är... Det, äh, för kän, det känns är inte ju... som att det ligger Nej. högt upp. För det, det är ju en jättestor risk att vi blir lite för sådär, eh, beroende av att staten alltid hjälper oss blir lite sämre tider. Det kan man absolut ja. Sen... eh, konstatera, ja. eftersom vi nu har fått de här kompensationerna. Då. Ja. Staten har ryckt in eh, och betalat en del av elräkningen betalar för att man har en bil ja. och så alltså det, det pekar ju många på nu. att det blir liksom, En fara med att göra så blir ju kanske att hushåll, väljare, vänjer sig. Vi har ett valår i år. Om vi, ja. det, det kan ju... Det, är det kan ju ha ett samband. Ja, <laughs> att Man vill nyttja såna taktiska lösningar. Ja, man skulle kunna bli så. Så att det, det kan ju bli så att man vänjer sig där, men nu kommer någonting hända. Man borde ta bort amorteringskravet, men där tror jag faktiskt att, jag tror inte det. Däremot så tror jag att ränteavdraget är... liksom stendött som politisk fråga ja. nu. Man har ju pratat lite grann om det. Jag tror att tror det var Förra sommaren så var det faktiskt lite grann att grann det seglade upp en diskussion om att man ville se över det. Men jag tror att fönstret har stängts nu. Det är, ja. det är för tufft. Liksom att komma Hushållen har liksom de här ökade kostnaderna, bolåneräntorna stiger och då säga att man vill se över ränteavdraget det tror jag inte är politiskt görbart nu. Nej. Det är, också så här, det är lätt att vara efterklok, men det, nu framstår det ju som så dumt. att man inte har gjort det. Absolut. Eller klok i efterhand. Vi, vi är ju ganska många som har pekat på att ska man göra ja. något så ska man göra det nu. Ja. Vilket var alltså då, när vi hade... Ja. 2013 fram till 2014. 21. Vi hade ganska många år ja. <laughs> som, man hade kunnat, som det här fönstret verkligen var öppet. Så här, låga räntor, ja. nedtrappat ränteavdrag. Det får inte superstor effekt för att det är ändå så pass låg räntekostnad nu. Mm. Eh, och vi hade liksom högkonjunktur. Och, ja, så. Men nu är tiden annorlunda. Då tror jag att liksom det där fönstret har stängts nu. Mm. Så att Vi kommer nog, tror jag i alla fall, ha kvar ränteavdraget i den här formen. Vad finns det andra för ekonomiska valfrågor som är liksom superheta just nu? Det har inte blivit så mycket valdebatt än. Nej. frågan ligger ju där. Ja, absolut. Som, och den kommer vara fortsatt aktuell, beroende på hur det spelar ut sig. Men... Det är alltid lätt. Du hade ju Henrik von Sydow som gäst. här. Ja. Jag tyckte Han sa så himla klokt, jag tror att det var här han sa det att... Nu när vi sitter här, då känns ju det så otroligt aktuellt med Nato. Det är klart att valet kommer att handla om Nato, tänker ja, vi. ungefär. Ja. Men Det kan ha speglat över. Men det kan ju ha speglat över. Alltså, det är så lätt att känna att det som är hett här och nu, det kommer att prägla. Liksom hela... Vi vet ju inte vad som händer Nej. fram till i höst. Men, men absolut, att försvar, energi, typ kriminalitet tror jag är liksom de stora frågorna ja. i valet. Men just privatekonomiska frågor, då kanske de hamnar lite grann de brukar ju få en ganska framträdande roll, mm. alltså plånboksfrågor, i en valrörelse. Det kanske inte blir riktigt så den här gången, för att vi har ja. de här stora frågorna. som kanske... Ja, Delvis, men det är också konstigt, för det är ju så påtagligt för alla att nu ja. priserna går upp. och ja. priserna är ja. fortsatt höga. Det kan ju vara den då, el och energifrågor. Ja, där finns det ju lite ideologiska skillnader också. Ja. kan det ju vara. Att att... man tycker liksom att, alltså Bland partierna tänker jag nu att eh, man vill absolut... Kärnkraften, liksom, vara likvara, eller icke vara? Ja, men dels det. Men sen också, så här, ska staten kliva in och hjälpa mm. nej, eller inte? Alltså det kan nej, finnas nej. ideologiska skillnader där. Å andra sidan så är det väl tydligt att alla partier vill ju vara liksom snälla mot väljarnas plånböcker på något sätt. Ja. Eh, så det har i och för sig då varit en fråga hur man ska göra det. Men, ja. Eh, ja, det, det blir mm. intressant att följa, men vi har de här otroligt stora frågorna. Här, skolan, kriminaliteten, energi. Energi blir ju en plånboksfråga också. Ja, ja. Med kärnkraften och med eh, så, eh, tänker jag. Men, eh. och Det har ju tisslats och tasslats om kapitalbeskattning. Mm. Liksom. Och där är det ju kanske inte lika aktuellt då med sparandet. för att man vet att nu blir det dyrare och mm. att det drabbar väldigt bred massa. Så det blir så här företagsbeskattningen som man kanske börjar med. Det, precis, det tror jag. Men så är det sen man, ja, man ska ju finansiera den här satsningen på försvaret och det blir svårt ja. att höja inkomstskatten ja. för människor, för hushållen då, som liksom har fått det tuffare. Ja, då blir det de här 3.12-reglerna ja. eh, som, som liksom blir den här lågt hängande frukten. Ja, just det. Och Ett tag kände jag att ja, nu, nu kommer de säga att nu, nu har vi ett argument för att höja skatten på ISK också. Men den höjs ju ändå nu. Nej, den gör ju det. Mm. Så De får ju en naturlig liksom, ja, höjning i det. Ja. Spännande. Eh, otroligt mycket som ligger och bubblar eh, just nu. Och, och det, är så här, det finns en del eh, taktik man kan ta till sig. Fundera kring räntorna, mm. ha en liten strategi för hur man ska hantera. De här liksom ökade kostnaderna som kommer, ja. för de drabbar oss vare sig vi vill eller inte. Vi tenderar att vara anpassningsbara, men man kan ju i alla fall redan nu börja fundera på. Så att man har lite torrt krut över också för att köpa lite aktiefonder. Ja, det tycker jag absolut. Och framförallt den här prioriteringen. tycker jag är bra. Liksom. Ja. Säkra bufferten ja, ja. och fortsätt månadsspara. Och, och torrt krut, absolut. För att jag tror att det här, det kommer säkert komma för den som vill försöka tajma så kommer det säkert dyka upp tillfällen ja. på börsen. För att den kommer förmodligen kanske vara ganska volatil, tror jag ja, ja. Eh, under det här året i alla fall. Det är mycket som hänger i luften. Jobb. Men nu är det rapportsäsong, så nu får man mm. hugga tag i alla bolag. som dyker upp här och bara kika mm. lite på Det har varit lite spridda skurar. Ja. Ja, ganska bra från en del i alla fall. Om man tittar på ja. de stora verkstadsbolagen har det ju börjat ja. ganska bra. och Där är också återigen, det här återigen temat kostnader. Liksom. Det är för såväl hushåll som företag så är det ju verkligen liksom, det stora samtalsämnet. Och, och här är det så här, men hur I vilken utsträckning kan man överföra? Vilka har pricing power? på riktigt ja. Ja. Vilka har det på riktigt? Vilka har bara snackat om att man har det? <laughs> Det är lite spännande. Det är väldigt spännande. Och att ja, man har hela den här distributionsproblematiken ja. som har varit inne på. Flaskhalsar som man hoppades skulle lösa men inte gjorde det. Precis. Och, ja. Precis. Ja, det får bli ett avsnitt för senare tillfälle. Mm. Ja, men vi har hunnit reda ut en hel del plånboksfrågor mm. i det här avsnittet. Alltid yes. härligt att podda med dig Frida. Alltid kul att komma hit. Stort tack för att du kom hit. Och till er lyssnare. Hoppas ni fått med er en del smarta tips och tricks. Vi vet att Vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao! Hejdå.